Nu tänkte vi reagera på en grupp, troligtvis, som heter Juice WRLD Word, troligtvis, med låten Cigarettes, officiella musikvideo. Så att, ja, det är perfekt. När vi ändå kollar massor av cigaretter så kan vi ta det på vad det är som folk som gör som vanliga cigaretter. Så, att, så kanske du och jag blir cigarettvan efter det. Nej. Så att 1, 2, 3. Oh, tänk, ge lite pengar med då. För cigaretter. Det har jag gjort. I lager. Ja. Det har jag också gjort. Via gamla Axelssonslager. Så jag jobbar och tar koll på allt skit. Såklart man ska ta med sig Coca-Cola till jobbet. Med sprit. Så jag märker sånt. Nej. Jo. Det är tillåtet att dricka alkohol. Det är tillåtet att dricka Coca-Cola på jobbet. Men inte alkohol. Nej. Det kanske vissa jobb kanske är det tillåtet. Det vet jag inte, jag har ingen aning. Yay! Okej. Okay. Ska du köra också? Åh, det var skönt efter den här cigaretten. Thank you. Dags att dricka mer. Hello? Hello, baby, it's getting really late. We're at home now. Yeah, they haven't worked late, babe, so sorry. I don't know why you're so on my ass. Ricky, I know you're at the bar. Why do you have to lie to me? I'm not at the bar, babe. I can't talk, alright? I'm gonna go back. Alright. What an asshole. Ja. Va? Jävla dålig pojke. Bara kom hit för dricka och sen har han inte kommit hem. Nej. Ja, sån samling har också Marcus. Nej, jo. Det har jag inte. Kanske du som har. Nej, faktiskt inte. Jag dricker inte alkohol längre. Vodka då. Woho! Jag ska bli full, ja. Det ser vad det här med cigaretter. Kanske en cigarett så kanske också var en alkoholsort heter också. Så att, ja, för sig, ja. Jag har precis aldrig talat med. Jag har ingen aning heller. Jag tycker det är häftigt när man gör sådär med 2D-manöver sen såhär. Ja, vad hade han förväntat sig? Tror han verkligen inte att jobb har övervakningskamera? Att alla jobb inte har övervakningskamera? Ja, det... Bara, jo, nej, inte alla jobb har övervakningskamera. Så. Men det kanske var det han tänkte på. Ja, jag vet, jag kanske inte tänkte alls. Nej, det är bara direkt. Så. Ja, jag förlorar jobbet och blir någonstans med sin flickvän. Ja. Efter det så man gör inte så mycket. Nej, nej. I alla fall musiken, den lilla musik sticker ut där lite, så att sen hans röst också. Så sjunger jag. Man brukar säga, vodka, alkohol, det löser alltid problemet. Nej, jo. Inte allt. Jo, enligt alla som dricker upp. Ja, den till var stark. Ja. Där kom cigaretterna. Ja, nu slutar du och nu använder du cigaretter istället. Det är bättre än nu, Marcus. Att ta cigaretter än att dricka. Ja, jag vet inte. Ja, om du var tvungen att välja cigaretter eller dricka. Jag vet inte. Ja. Förlåt mig 999 dagar senare. Ja, det är mer än 3 år nästan. Ja. Han är framgångsrik, har en stor hus, ja. Efter 3 år. Folk... Och bil. Nej, lite hans bil. Han är med gänget. Jag skulle aldrig vilja sitta sådär. No. Om det är tillåtet kanske man skulle bara göra så lite då och då, men inte hela till vägen. Liksom. Mm. Man ser sig själv. När han dricker. Mm. Från början. Ja, det är inget... Nej. Yay! Som att det skulle hända faktiskt. Wow. Oh, what a beautiful ending. Så. Det man brukar säga. Är du alkoholberoende? Använd cigaretter istället. Det ger ditt liv enklare och mer hälsosammare än alkohol. Och vodka. Jag får det som i budskap nästan. För om man är beroende av alkohol så är cigaretter en lösning. För tillfället. Så om man är beroende ena så får man ta den andra. Ja, det här är försökt slut på år. Ja, men om man mår dåligt och man vill ha någonting som tar till, så får man fan dagar. Så många säger cigaretter är inte så farligt som man tror. I alla fall. I think that I like this music video and I think the music is very beautiful and the scenery with the guy drinking and losing the job and the girlfriend and comes back with instead taking cigarettes than taking alcohol. It's a very good film in a way. So yeah, he has his life back so in a way. Mm. Jag tycker det var en väldigt fin musikvideo med att man får veta mer om vi fick se mer från början. Ja. Och sen är det alkohol som är ett vanligt problem i världen. Så att vi... Ja. Men väldigt bra musikvideo. Väldigt fint redigerat och väldigt bra låt. Så att, tummen! Thumbs up, so very good. So it looks very incredible.